Ja, tack så mycket Maria, god morgon allesammans. Jag ska berätta lite om en del av de hälsoeffekter som kan uppkomma till följd av buller. Och jag kommer att fokusera på effekter av långtidsexponering för buller. Och framförallt hjärt-kärleffekter. Och det här skulle jag säga är kunskaper som inte är så allmänt kända bland beslutsfattare och ute i samhället. Det är relativt ny forskning som har kommit de senaste 10-15 åren. Och det fanns till exempel inte med i den senaste stora internationella sammanställning som har gjorts om hälsorisker kring buller som Världshälsoorganisationen publicerade för cirka 15 år sedan. Och den byggde då på forskning som var publicerad fram till 1995. Och jag håller verkligen med Barbro Westerholm att det är bland annat nya forskningsresultat som är viktiga när det gäller attityden till buller och åtgärder. Och det är viktigt alltså att vi får de här nya forskningsrönen allmänt kända. Ska vi se så att jag kan växa här också. Ja, den första frågan är hur utbredd är exponeringen för buller? Och det där kan man studera på en rad olika sätt. Ett sätt är att skicka ut enkäter och fråga om man besväras av buller från olika källor. Och det här har vi sysslat med i Stockholm under ett antal år. Skickat ut enkäter till tusentals individer. I vissa fall nationella enkäter med tiotusentals individer som besvarar enkäterna. Och tittar vi då på en enkel fråga hur man är besvärad av buller. Och 1997 så låg prevalensen, förekomsten av bullerstörning som vi ser på mellan 5-10% när det gäller buller från grannar som var den viktigaste störningskällan. Och olika trafikkällor låg lägre. Går vi 10 år framåt i tiden så ser vi att det har hänt något framförallt när det gäller bullerbesvär från olika trafikslag. Det har i stort sett en fördubbling av rapporterade besvär då det gäller vägtrafik, flyg och tåg. Klart att det här har i stora delar med ökande exponering att göra. Och vi har även studerat det här vidare och sett att det har fortsatt den här ökningen av andelen. Dessvärre. Det här gäller Stockholms län som vi ser, men det är liknande. Vi kommer att höra om liknande data, jag tror det från Göteborg lite senare under dagen. Ja, vad kan det här ha då för hälsoeffekter? Då vet man sedan många decennier faktiskt har man undersökt exponerat korttids, eller effekter av korttidsexponering för buller. Det kan göras i kammare under kontrollerade förhållanden. Och det finns data då från 50-talet bland annat som visar på tydliga effekter av exponering för buller då det gäller stresspåslag. Det gäller både det sympatiska nervsystemet och endokrina systemet, det är framförallt kortisol och nivåerna ökar. Och man vet ungefär i vilka nivåer och vad det är för typ av påverkan, puls, blodtryck, kortisolfrisättning, frisättning av fria fettsyror, mobilisering av glukos och så vidare. Så det finns en rad akuta effekter av underexponering och det är relativt höga nivåer. Men det intressanta då ur folkhälsosynpunkt framförallt, det är ju effekter av långtidsexponering. Du utsätts ju för buller under lång tid. Besvärsreaktioner, sömnstörningar, relativt väl undersökt. Vi kommer att höra mera om det lite senare. Och kronisk stress, kroniskt förhöjda kortisolnivåer kan tänkas ge en rad olika hälsoeffekter. Då det gäller buller så har vi klara orsakssamband visade när det gäller högt blodtryck. Det gäller framförallt vägtrafik buller. Och flygbuller i viss utsträckning, vägtrafikbuller, ökade risker för hjärtinfarkt
Sen finns det enstaka studier, mindre antal studier för andra typer av hälsoeffekter som vi ska höra mer om. Stroke bland annat, fina studier ifrån Mental Services grupp som kommer efter mig här. Och diabetes typ 2 och övervikt. Det kan synas lite mysko det här, varför studerar vi övervikt och diabetes typ 2 kopplat till buller. Jag hoppar över en bild här. Ja, om vi tittar på kortisol så finns det flera studier runt om i världen där man har studerat kortisolnivåer i saliv som en indikator på stress. Det kan komma ifrån en rad olika källor förstås. Det är en ospecifik stressindikator. Det här är en studie som vi var med om att titta på boende nära Arlanda, Heathrow och Schiphol, alltså stora flygplatser i Europa. Och där såg vi att det var högre nivåer i genomsnitt av kortisol i saliv, framförallt hos kvinnor kopplat till flygbullernivå. Statistiskt säkra ökningar av nivåerna, framförallt hos kvinnor. Inga tydliga samband hos män i den här studien, men totalt sett så blir det statistiskt säkra ökningar av kortisolnivåerna hos de som var mest utsatta för buller. Och varför är de här effekterna intressanta då? Typ diabetes och övervikt. Ja, då kan man titta på ett väldigt välkänt tillstånd inom medicinen, alltså Cushings syndrom, som handlar om förhöjda kortisolnivåer, vad det har för effekter. Det kan bero antingen på en tumör i hypofysen eller i binjurebarken. Binjurebarken produceras kortisol. Det kan även vara inducerat av läkemedel faktiskt. Så att det här är väldigt väl undersökt. Det är en klassisk patienttyp där. Inte så vanligt tillstånd förstås, men ett karaktäristiskt utseende. Ökade kolesterolnivåer som ett resultat av kortisolökningen. Viktökning, typisk bukfetma, högt blodtryck, diabetes mellitus och en rad andra effekter. Jag säger inte att det här är så att säga självklara effekter av bullerexponering, utan vad jag säger är att det finns klara samband mellan kraftigt förhöjda kortisolnivåer och de här effekterna. Och det är någonting som man kan leta efter när det gäller effekter av buller. Och det har vi börjat göra också. Och det här är ett typiskt utseende för en sån patient. Jag talar om Buffalo Humper, fettnedlag i nacken där, bland annat. Ja, det har gjorts en rad olika studier. Jag tänker ge exempel på studier från Sverige. Framförallt hur det kan se ut i vetenskapliga underlag. Och det här är en av de få longitudinella studier som har gjorts överhuvudtaget när det gäller effekter av buller på högt blodtryck. Och det gjorde vi kring Arlanda och följde ett antal individer under 8 år och såg att det fanns ett samband framförallt bland män i den här studien, inte bland kvinnor. Det är ingen statistiskt säker skillnad mellan män och kvinnor, men tendenserna var sådana att sambanden sågs hos män enbart. Det var en statistiskt säker riskökning. När vi tittar på trenden av hypertoni kopplad till bullernivåer. Och det var alltså uppmätta nivåer av blodtryck det här hos de som inte hade haft hypertoni från början, så att det är nyinträffad högt blodtryck. Maria nämnde här att jag har sysslat väldigt mycket med luftföroreningsforskning, och där har vi säkra samband mellan exponering för luftföroreningar, framförallt partiklar, och ökade risker för hjärt-kärlsjukdom. Och det är själva verket den allra viktigaste hälsoeffekten av luftföroreningar. Det är ökade risker för hjärt-kärlsjukdom. Det är den dominerande effekten, svarar för 60-70
procent av antalet allvarliga sjukdomsfall orsakade av luftförorening. Och det är klart att tittar vi på vägtrafik som källa till buller, då måste vi också vara intresserade av luftförorening. Det kan ha för effekter. Vi måste kontrollera för det helt enkelt. Och här ser vi då en studie från Stockholm att det finns en betydande korrelation mellan bullerexponering hos enskilda individer och luftföroreningsnivåer från vägtrafiken. Det är inte så konstigt. Och kontrollerar man inte för den ena faktorn när man studerar den andra, så kan man lätt dra felaktiga slutsatser. Om vi ser samman med buller till exempel, så kanske det har med luftföroreningar att göra. Så det måste man kontrollera för, och det har inte gjort precis så förskräckligt många studier. Men det är, under de senaste åren så är det alla högkvalitativa studier har med både luftförorenings- och bullerdata. Och tittar vi på den här studien då, där vi analyserar hjärtinfarktrisken i förhållande till långtidsexponering för buller och kontrollerade för exponeringen för luftföroreningar. Det här gäller buller från vägtrafik. Så såg vi statistiskt signifikanta ökningar av icke-dödlig hjärtinfarkt. Det är den vanligaste formen, man dör inte vanligtvis i sin hjärtinfarkt. Men även när det gäller dödlig hjärtinfarkt på sjukhus, inte någon tydligt när det gäller dödlig hjärtinfarkt utanför sjukhus. Gör vi motsvarande analys för luftföroreningar, så i den här studien så såg vi inga tydliga effekter av exponering för luftföroreningar som den här punktskattningen ligger över 1, så tyder det på att det finns samband. Skulle vi inte, och här hade vi då justerat för buller, när vi inte justerade för buller så var det statistiskt säker riskökning för fatal hjärtinfarkt utanför sjukhus kopplad till luftföroreningar. Så det här är en studie bland många. Och självfallet i de här epidemiologiska studierna av hög kvalitet så har man justerat för alla möjliga riskfaktorer och till ett tiotal ännu fler riskfaktorer. Rökning förstås, yrkesmässiga exponeringar, kost och så vidare och så vidare, för att försöka renodla effekten av buller. Och det som är intressant, det var Barbro inne på också, det är ju att buller från vägtrafik eller buller överhuvudtaget är en stressor bland många andra. Och vad händer om man har samtidig exponering för olika stressorer? Ja, här tittade vi på buller från vägtrafik samt buller på arbetet är en annan stressor, och stress på arbetet, det är mätt på klassiskt sätt som man uppger att man har väldigt mycket att göra, men en liten kontroll över sin arbetssituation. Det vet man att det är en sån arbetssituation där ökar risken för olika typer av hälsoeffekter, inklusive hjärtinfarkt. Och här ser vi i korthet att det finns ett samband mellan antalet sådana här stressorer man är utsatt för och risken för hjärtinfarkt. Så har man alla tre faktorerna, buller på arbetet, buller hemma och stressigt arbete, så var det en fördubbling av risken. Och det var rätt så många som hade åtminstone 2-3 av de här riskfaktorerna, upp till 20% av befolkningen. Då går vi vidare till en annan tänkbar effekt av buller, och det är kopplingen till midjemått eller obesitas. Och det här beskriver den allra första studien överhuvudtaget i världen kring bullerexponering och midjemått eller markörer för övervikt. Och det gjorde vi kring Arlanda. Vi tittade på BMI som är en typ av mått, mer allmän övervikt, och midjemått som har att göra med bukfetma. Och framförallt är det som är relaterat till stress. Det vet man sedan tidigare. Under en 8-årig uppföljningstid så ökade i genomsnitt midjemått, men ni ser här, nästan 4,5 cm hos undersökningsdeltagarna. Och var man utsatt för buller, om vi tittar på den här resultaten, alltså per 5 decibel i ökning, och tittar på de
lägsta, de som utsatt för minst buller, kopplat till de som har högst buller, var en skillnad på cirka 15 decibel. Då får vi multiplicera den här siffran 1,5 cm med 3, och då ser vi att för de som var mest utsatta för buller så hade vi en ökning av minimåttet som var jämförbar med barnens ökning av minimått, alltså en fördubbling. Klart statistiskt signifikant. Och här var det också justering för massor med olika faktorer som påverkar risken. Inga tydliga samband när det gällde BMI, alltså allmän viktökning. Och jag gjorde alldeles nyligen här för några veckor en sammanställning av tre studier som har kommit under det senaste året kring vägtrafikbuller och BMI och minimått. Det är en norsk studie, en svensk studie och en dansk studie från Mette Sørensens grupp. Och i korthet, när det gäller BMI så är det ingen tydlig samband. Det var statistiskt säkra samband i den danska studien, men sammanvägt så är det ingen statistiskt säker riskökning. Då det gäller minimått så var det på gränsen till statistiskt signifikant, men lite inte helt entydiga fynd, även om det inte är någon statistisk heterogenitet mellan de olika studierna. I den danska studien igen så var det statistiskt säkra samband. Och det här är en tvärsnittsstudie, så där är resultaten. Alla de här studierna var tvärsnittsstudier. Lite mindre säkra när det gäller tolkning av orsakssamband än mot mellan studier. Avslutningsvis så tittade vi i den svenska studien också på buller från olika källor, kombinerade exponeringar. Jag nämnde Barbro också att vi är inte bara utsatta för buller från en källa. Och här tittade vi då på vägtrafiktåg och flygbuller. Och var man utsatt för alla tre bullerkällorna, då var det särskilt hög risk för obesitas, för övervikt, statistiskt säker riskökning. Så att sammanfattningsvis då, så är det viktigt att tänka på att buller är en vanlig exponering och att exponeringen ökar framförallt ifrån trafikgenererat buller. Och det här innebär att även om riskökningen för en enskild individ inte är särskilt hög, så kan det ändå vara befolkningsmässigt, folkhälsomässigt, helt oacceptabelt. Om en liten riskökning drabbar väldigt många så blir det ändå ett antal fall. Och där är det klart att buller ger upphov till hjärt-kärleffekter, framförallt i samband med starkast för han har mest studerat vägtrafikbuller, hypokondri och hjärtinfarkt. Men det finns även studier framförallt kring hypertoni och flygbuller. Och sen så finns det vissa studier, men det är för tidigt för att kunna ta om ett orsakssamband när det gäller de metabola effekterna av buller. Och de studier som finns för närvarande, de talar för att vi har ökade risker redan vid nivåer som understiger nuvarande riktvärden för buller. Klart understiger de nya föreslagna riktvärdena för buller. Det här är i själva verket en av de viktiga nya fynden, eller viktiga nya förhållanden som ska klargöras i den WHO-rapport som nu håller på att utarbetas. Det vill säga, vid vilka nivåer ser vi riskökningar för olika typer av allvarliga hälsoeffekter, vid vilka bullernivåer. Ser vi sådana riskökningar och hur stora är de här riskökningarna? Tyvärr är vi inte färdiga med det här arbetet ännu. Det är WHO-rapporten, men vi hoppas att det kanske kommer någonting framåt våren nästa år. Tack så mycket. Du redovisar ett antal bilder med, och så visar du konfidensintervall antingen med siffror eller med staplar, och så säger du
hela tiden att det är statistiskt signifikanta skillnader. Man ser bilderna så är staplarna är väldigt långt ute och överlappar varandra. Mm. Är det händelse så att staplarna visar hela konferensintervall medan konferensintervallet är naturligtvis mycket smalare? Mm. Vad visar staplarna? Visar de fördelning för hela den populationen i den gruppen eller visar de medelvärdets konferensintervall? Nej, staplarna som är visade, de visar resultatet för just den gruppen, men ibland, och jag är ledsen om det här blev ibland lite oklart för att jag har lite kort tid på mig att förklara allting i detalj, men när jag talar om statistisk signifikans och enskilda staplar, eller kanske till och med de flesta staplarna, inte visar signifikans i enskilda grupper, så kan det ändå röra sig om en statistisk signifikant trend, alltså med ökande bullernivå så ökar risken för hypertoni eller vad man kan tänka sig. Men i enskilda grupper så behöver det inte vara statistiskt säkert. Utan det är totalbilden som visar det här. Ja, jag menar att bilderna motsvarar på något sätt visuellt vad du sett som. Jag tror att man hade kunnat sätta in p-värden för trend till exempel när det gällde flygbuller, exponering och hypertoni, så hade du sett att det var signifikanta. Mm. Även om enskilda grupper inte alltid var signifikanta. Det finns ju en sån samband mellan samhällsklass och hur man är utsatt för buller. Det innebär ju att de som är utsatta för mest trafikbuller i sitt boende och sämst boendemiljö ur ljudisoleringssynpunkt är väldigt nära lika med de som är utsatta för de högsta bullernivåerna i sitt arbete. Och då skulle jag vilja fråga, när du gör de här analyserna om BMI, för att vi vet ju också att det är samma samhällsklass som normalt har den högsta, genomsnitt har den högsta BMI. Om man tittar på det här ur den aspekten och tittar på så att säga den sociala faktorn. En jätteviktig fråga, och som vi väl känner till från forskning kring luftföroreningar, och jag kan säga när det gäller luftföroreningar så går det inte att publicera en studie där man inte har kontroll över både individuella socioekonomiska faktorer, alltså utbildning, typ av yrke, plus vilket område man bor i. Man måste justera för båda. Och de flesta bullerstudierna har gjort det också. De moderna bullerstudierna har det. Sen är det faktiskt lite speciellt, så att i Stockholm bland annat så är det inte som du säger att de lägsta socialgrupperna är mest utsatta för buller ifrån vägtrafik, utan tittar vi på Stockholms innerstad så är det närmast det motsatta. Att högre socialgrupper är mer utsatta, det är bara att titta på var folk bor någonstans. Vi tackar för detta.